Hej! Idag ska vi hälsa på docent Mauritsson och han ska visa hur man gör de mest perfekta veganska sufflerna. Följ med! Hej! Hej! Välkomna! Tack! Kom in! Hej! Välkomna hem till oss, mig och Ellen. Vi ska göra lite experiment i köket idag. Vi ska baka, det är därför vi är i köket. Eller hur? Ja. Men först, ska vi, vad är det vi ska göra? Vi ska göra experiment med... Med ballong. Vad händer med luft egentligen? När man kyler ner den, eller när man värmer upp den? Vet du det? Den krymper. Den krymper. Och vad ska vi ha att kyla den med? Flygande kväve. Klart vi ska ha det. Du får glasögonen på dig. Det är kanske inte det man brukar ha i köket om man inte är fysiker. Men får vi se vad som händer om vi stoppar ner ballongen här i kväve. Krymper. Så de får plats här nere. Det är min kolla. Har du sett så liten den blir? Den blir jätteliten. Vad som händer är ju att alla molekyler börjar röra sig långsamt, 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 långsamt. Mindre och mindre rör de sig. Och då tar de mindre och mindre plats. Men om vi tar upp den igen så blir den ju varm och då börjar de röra sig full fart åt alla håll. Alla brakar, de springer, de studsar, de vill vara överallt. Och då tar de helt plötsligt mycket mer plats. Så har vi en platt ballong. När vi lägger upp den här i värmen så kommer den bli större och större igen. För den blåser upp sig själv. Vet du vad? Det här kan man använda när man bakar. Men det gör man ju tvärtom. Då värmer man luften. Så växer bullarna i ugnen. Yeah. Då blir de större och större när luften blir varm. Så man har någonting som fångar all luften inne i kakan. Då måste vi ha något skum. Och vad brukar man ha när vi bakar? Vad brukar vi använda för att vispa skum, Ellen? Ägg är nog den mest fantastiska råvaran i köket. Är det inte så? Ägg är fantastiskt. Man kan göra så otroligt mycket med ägg. Och bland annat kan man använda äggvitan till vispat skum. Men det finns ju de som inte vill äta ägg. Du vet, farbror Aron äter inte ägg. Mm. Nej. Så ska vi baka till farbror Aron så får vi försöka hitta på någonting som ersätter ägget. Mm. Och i äggvitan finns det otroligt mycket protein. Och det gör att vi kan skapa det här skummet och få ett fint skum som håller ihop. Och som gör maränger, chokladmus eller vad är det vi ska baka idag? Vi ska baka soufflé. Ja, det ska vi göra. Men utan ägg. Vi ska baka en soufflé för veganer. Och då behöver vi något annat protein som vi kan vispa. Och någonting som är otroligt rikt på protein. Det är kikärtor. Kikärtor har väldigt mycket protein i sig. Och det är helt veganskt. Eller? Ja. Och det är faktiskt ganska enkelt att få tag i proteinerna. Det är bara att öppna förpackningen. Det är rätt så många som är vattenlösliga. Så proteinerna rinner ut i vattnet. Så det här spadet som de ligger och flyter i har jättemycket protein. Det kan man faktiskt vispa. Det ska vi använda. Det ska vi använda, precis. Vill man få lite högre densitet på lite mer protein. Så kan man reducera ner lite. Jag har dunsat bort lite av vattnet så det är lättare att vispa det. Så, nu har vi lite kikärtspad. Nu ska vi testa om vi kan vispa det, precis som en äggvita. Och då tar vi, till det här behöver vi ungefär, vad ska vi säga, 3/4 deciliter av spad. Det blir lagom. Ja. Vill du vispa? Okej. Nu börjar det bli tjockt, eller? Ja. Kolla. Det är faktiskt precis som äggvita. Vad man kan göra med både äggvita och med kikärtor som gör det lite bättre är att man tar lite, sänker syran lite på det. Sänker syran. Man kan ta och sänka pH på det med en neutral syra. Jag har lite vinsten här. Vill man ha citronsmak kan man ta citron istället. Det funkar lika bra. Vad som händer då är att det blir lite mer elastiskt proteinet. Det kommer hålla lite bättre.
vi får mycket lättare att få en tjock smet. Nästan tjockt skum. Ska vi hålla den över ditt huvud eller mitt huvud? Mitt huvud. Kolla, det funkar. Fantastiskt. Ha. Så det blir faktiskt ett skum. Precis som med äggvitan. Det vi har gjort nu, vi har vispat in massor med luft. Och den luften, när vi värmer upp den, kommer att göra att det växer i ugnen. Det kommer att bli större och större. Och här kan vi välja precis vad vi vill göra. Tillsätter vi mycket socker nu, så blir det en marängsmet. Ska vi bjuda på några maränger sen också? Nej, kan vi göra. Vi bakar lite maränger igår, men lite lakritssmak kan jag rekommendera. Jättegott. Lite mindre. Lite mindre lakrits än jag hade, ja. Eller så blandar man i lite socker och lite smält choklad. Mm. Och så har man en chokladmus. Ja. Men idag ska vi göra en soufflé. Ja. Det är nog något folk är lite rädda för att baka. Det är svårt med ägg. Och det är faktiskt ännu svårare med det här. Proteinet från kikärtorna ger inte riktigt samma stabilitet som från äggbitan. Så vi måste bygga upp strukturen på något annat sätt. Och det gör vi med lite stärkelse. Vi tar mjöl helt enkelt. Mm. Så vi gör en liten smaksatt sås. Mm. Vad vill du ha? Vad tycker du är godast för smak? Choklad. Choklad, såklart vi ska ha chokladsuffléer. Så då behöver vi mjöl, lite fett, kan ni ta kokosolja, lite socker till som vi ska vispa ner både i smaksatta såsen och i äggviteskummet. Där har vi givetvis choklad. Men först ska vi ha lite socker till här i. Okay. Ungefär en, hur mycket? En matsked socker ungefär. Vispar du ner det i äggvitan? Ja. Nej, det är ju ingen äggvita. Vad är det? I skummet. Då ska vi göra såsen med smak på. Lite chokladsmak. Då får man ha riktigt god choklad, va? Så vi börjar. Vi smälter ner lite riktigt, riktigt bra choklad. Du gillar mörk choklad, ja. Och det här kommer att bli som en chokladsås med mjöl i. Vi ska ha lite olja. Mm. Sen med kokosolja. Och sen så ska vi ha... Vi kan inte ha mjölk heller till Aron, så vi får ha havremjölk. Och receptet kommer givetvis finnas på Eltaors hemsida. Nu har det blandats ordentligt, så nu har vi vår smaksättning här. Med choklad och stärkelsen som ska hjälpa oss att hålla strukturen på de här soufflerna. Så innan vi blandar ihop chokladsmeten med skummet så ska vi smör... Fast vi ska inte ha smör, vi tar kokosoljan här igen. Kläddar in dem ordentligt, så har vi socker. Det är ju för att hjälpa soufflén att resa sig, så sockret hjälper till så att vi får en rak, fin kant på soufflén sen. Det är tjusigt du har gjort det här förut, Ellen. Ja. Kolla ända upp. Snyggt. Och lite socker. Nu kan vi ta och rulla runt det. Precis. Nu ska vi blanda. Och för att vi inte ska blanda ut, bli av med för mycket av luften ur den här, så vänder vi ner, tar en tredjedel av skummet ner i chokladsmeten och blandar ihop det försiktigt. Och sen tar vi resten av skummet. Nu vänder vi bara. Kolla. Nu får vi en väldigt fin, fluffig smet. Ska du slicka grytan eller vill du vända ner det? Vänd du ner det där. Tjusigt. Du är bra på att göra det försiktigt. Sen har vi satt ugnen på 160 grader. Och det kommer att ta ungefär 20 minuter för de här soufflerna. Lite längre tid än vanliga soufflerar. Lite lägre temperatur. Men så har vi också en chans för dem att bygga upp meddelen. Det är klart att du får slicka den sen. Jättegott det här. Fast där sockret slutar. Där sockret slutar precis. Upp till kanten. Då är det dags att sätta in dem i ugnen. Ha ett galler. Sätt inte alldeles för högt upp. För det finns ju risk att de här soufflerna växer upp i grillen i så fall. Och så får ni inte ut dem. Nu har det gått 20 minuter, Ellen. Ska vi ta ut sufflerna? Ja. Yeah. Ja.
Ska vi bjuda Ina på dem också? Kolla! De har ju faktiskt... De har blivit större. Det är varmt. De kollapsade allihopa när vi tog ut dem. Men det kan vi dölja med lite socker. Kan du ta socker på dem eller? Kolla. De var inne lite för länge. Det är inte lätt att baka soufflé när man blir filmad samtidigt. Det ser ju faktiskt fluffigt ut här. Mm. Min mamma. Det är gott, ja. Kom Ina, så får du smaka. Tack! Den har säckat lite nu. Jag ser det. Den är jättefin. Väldigt varm. Men lätt. Den bästa av veganska sufflén jag ätit. Lätt. Är det inte fantastiskt vad man kan göra utan ägg? Du får gärna prova en maräng också som vi bakade igår. Med lite lakritssmak. Tack! All right! Tack för att ni tittat idag. Hej då! Hej då!